Det viser et slag til på bilstød. Vi tenkte gjøre en telefonliste. Vi har altså valgt et nytt blad. Og denne gangen så da kommer vi å behøve fotografier på dem det handler om. Vi har her under bilder personer som vi skal skrive telefonnummer til. Vi velger bilden på Diana. Og vi skal ha två kolumner och vår telefonlista ska innehålla fem personer. Bredvid Diana så lägger vi en textruta där vi kan skriva Dianas namn och telefonnummer. Vi kanske vill ha texten lite större. Där har vi hennes telefonnummer. Vi fortsätter och hämtar nästa person. Ingrid. Och hennes telefonnummer är 0. Även här kan vi förstora upp. Så här fortsätter vi tills vi har listan full. Oj, nu glömde jag förstora. Då gör vi om det. Så att man ser det tydligt när man skriver upp. Om man använder den här då istället för att skriva siffrorna direkt så ser man när det blir bra. Vi lägger in en två till. Och en text. Vi kör upp det här lite grann. Då kom de på fel sida så då byter vi plats på de här två. Okej. Går inte det? Jo då. Så. Vi vill att det ska vara att det står telefonlista. Nu är det klart. Spara och skriv ut. Lycka till!